Idag är det lördag och Saristopp Pokerun 2019! Och vi är nu då på väg till platsen där det ordnas. För det är morgonmål från klockan 9 till 11. Sen så startar vi med båtarna klockan 11.45 och sen är vi tillbaka typ klockan 4. Är det klockan 4? Moi moi. Tina. Nu är det då 11.45 och vi ska snart starta. Och som ni ser är jag väldigt utrustad. Mössa, skidglasögon. Stannat här på vårt, eller inte första stopp, men här, så vi sitter här, dricker lite och äter och chillar i typ någon timme eller gästhamnen från därifrån vi startade och nu sitter vi och äter för vi alla har svinhundiga hela teamet. Harkoli tarjoaa lanssonia. Best crew. Onhan se siellä oranssia, Team Nortec! Nortec 3+.